is turned off because it doesn't have any valid inspection certification because it has no inner doors. And that elevator has its variable frequency generator broken. So it doesn't work. So only this one works. They all three works in a group actually. Nothing has been replaced with the eco disc as you can see there. And the other two has been modernized. And they all three works as set. Here. It's from 1964, I guess. Looks like that. Den här är... Vill du båda den? Nej, jag vill ha den andra. Vill du ha den andra? Jag sitter nog på toppen här. Och det här är en här moderniserad. Att korknappen är utkopplad. Ja. Vi sitter slappen där borta. Får bara ta en liten bild först. 54420. Nu ska jag sen ställa den. Och micken har varit bra. Ställa den. Så får den klara sig själv.
går han ju neråt, det hörs ju. Då släpper han ju bara ut på det. Ja. Och så reglerar man med ventilen. Det drar aldrig en EDK-gunge. Nej. Det är självtryck i ner. Den behöver man ju bara en envägsmotor, så den behöver bara snurra åt ett håll. Ska vi köra en sista var? Kör.